Välkommen till Lexikon, en podcast där vi varje vecka läser in en artikel från Wikipedia. Det här är avsnitt 12 om toaletter i Japan. Toaletter i Japan finns i två ofta förekommande typer. Den äldsta är en enkel typ av toalett där användaren sitter på huk över toaletten som är placerad i golvhöjd. Denna så kallade huktoalett är fortfarande vanlig i offentliga inrättningar. Efter andra världskriget började västerländska vattenklosetter och urinoarer bli vanliga. Dagens moderna japanska vattenklosetter är BD-toaletter. och finns installerade i mer än hälften av hushållen i Japan. I Japan kallas dessa bidéer allmänt för ”washlet”, ”washoretto”, som är ett varumärke från företaget Toto Limited och har många avancerade funktioner som sällan återfinns utanför Asien. Beroende på toalettmodellen kan dessa bidéer vara designade att automatiskt lyfta toalettlocket när användaren närmar sig. Tvätta anus och vulva med vattenstrålar, inklusive flera puls och massagefunktioner. Eftertorkning med varmluft samt automatisk spolning och nedfällning av toalettlocket efter användning. Historia Under jomonperioden perioden var bosättningar byggda i en hästskoform med en central plats i mitten och avskrädeshögar utanför bosättningen. I dessa högar har kalcifierade rester av människo eller hundfekalier, så kallade koproliter, funnits. Vilket tyder på att dessa avskrädeshögar även användes som toaletter. De första avloppssystemen är från Yayoi-perioden, 300 f.Kr. till 250 e.Kr. Dessa system användes i stora bosättningar, förmodligen i kombination med toaletter. En möjlig rituell plats funnen i Sakurai Nara och daterad till 200-talet kan ha använts som en toalett med rinnande vatten. En annan tidig toalett som studerats i detalj av arkeologer har hittats vid Fujiwara-palatset i Kashihara Nara. Den första platsen för den kejserliga staden från år 694 till 710. Den var byggd över en öppen grop i marken på samma sätt som ett utedass. Under nära perioden 710 till 784 byggdes ett avloppssystem i huvudstaden Nara som bestod av 10 till 15 cm breda vattenfyllda kanaler. Som användaren hukade sig över med fötterna på vardera sidan. Trästickor, så kallade chugi, g användes som en form av toalettpapper. Tidigare användes även sjögräs för rengöringsändamål. Men under Edo-perioden ersattes bruket av sjögräs med toalettpapper gjort av Washi. Traditionellt japanskt papper. I bergsregionerna användes även större löv och träskrapor. Toaletterna var ofta uppförda över en rinnande bäck. En av de första spolande toaletterna, daterad till 900-talet, har hittats vid slottet Akita och var byggd över en avledd bäck. Vanliga latriner var dock historiskt sett vanligare, då de var enklare att konstruera och möjliggjorde återanvändning av fekalier som gödningsmedel. Användningen av mänskligt avskrädde var viktigt i ett land där buddhismens vegetariska kosthållning samt en annars hög andel fisk och skaldjur i kosten höll ner landets kreaturbestånd. Rika människors avskrädde såldes för ett högre pris eftersom deras diet var bättre. Flera historiska dokument från tusentalet beskriver lagar som reglerade konstruktionen av kanaler med färsk och avloppsvatten och hantering av avfall från toaletter. Försäljning av mänskligt avskräde som gödningsmedel blev mindre vanligt efter andra världskriget. Både av sanitära skäl och på grund av den kraftigt ökade användningen av konstgödsel. Och endast 1 användes som gödsel. På grund av detta har Japan historiskt sett haft en mycket högre hygienstandard än till exempel Europa. En ordnad hantering av mänskligt avskrädde var vanlig i Japan. Medan i Europa, under en stor del av dess tidiga historia, avfallet dumpades direkt på gatorna. De första västerlänningar som besökte Edo häpnade antagligen av synen av en så ren stad. På Okinawa låg toaletten ofta i direkt anslutning till grisstian och grisarna blev utfodrade med det mänskliga avskrädet. Detta förfarande blev dock förbjudet efter andra världskriget av de amerikanska myndigheterna, då det ansågs alltför ohygieniskt. Under azuchi-momayama-perioden 1568 1600 byggdes ett avledningsnät runt slottet Osaka, som existerar och används än idag. Användningen av moderna avloppssystem började 1884 med installationen av en kulvert av tegelsten i Kanda, Tokyo. Fler sanitära anläggningar och avloppssystem byggdes efter den stora jordbävningen i Kanto, som en förebyggande åtgärd för att minska sjukdomsspridning efter framtida jordbävningar. Emellertid ökade utbyggnadstakten först efter andra världskriget, som en effekt av den ökande folkmängden i de växande städerna. År 2000 levde 60 procent av befolkningen i bostäder anslutna till avloppsledningsnät. Västerländska toaletter och urinoarer började framträda i Japan i början av 1900-talet, men det var först efter andra världskriget som användningen blev mer utbredd på grund av influenser från den amerikanska ockupationen. 1977 överskred försäljningen av västerländska toaletter i Japan Försäljningen av traditionella huktoaletter. Under 1980-talet lanserade företaget Toto, vd-toaletten, Washlet, i Japan. Som baserades på befintliga produkter från Schweiz och USA. Japanska företag producerar numera några av världens mest avancerade högteknologiska toaletter. Terminologi. Ordet Toire kommer från franskan och används både som namn för själva toaletten och toaletterummet. En vanlig eufemism är Oterai, bokstavligen tvätta händerna. I strikt bemärkelse syftar Oterai på handfatet och är egentligen ett översättningslån av engelskans Lavatory, från latinets Lava, Tvätt och Torium, Rum. Alltså tvättrum. Det är också vanligt förekommande att se ett annat översättningslån. Kesho shitsu. Bokstavligen puderrum. På skyltar i varuhus och storlivsbutiker. Tillsammans med ett piktogram för en offentlig toalett. Den okonstlade benämningen på toalett är benjo. Bekvämlighetsinrättning eller plats för experiment. Från ordet 'ben' som betyder bekvämlighet eller excrement Och är ett ord som är relativt vanligt. Det används ofta på grundskolor, offentliga badhus och andra liknande offentliga inrättningar. Även om det inte anses vara ett speciellt ohövligt ord så föredrar många att uttrycka sig något mer förfinat. I flera japanska barnlekar, till exempel motsvarigheter till leken kull, används ordet benjo som den plats dit ett barn som blir taget skickas. Japanska språket har flera andra ord för platser reserverade för kroppsliga behov. Däribland kavaja och habakari. Men de flesta är ovanliga eller ålderdomliga. Själva toalettstolen eller golvkärlet. Vattentanken och så vidare kallas för Benki. Toalettsitsen heter bensa. En potta, antingen för ett litet barn eller för en äldre eller sjuk, kallas för Omaru. Den 10 november firar organisationen Japanska toalettsällskapet den inofficiella toalettdagen. I och med att siffrorna 11, 10 för månaden och dagen kan läsas som i-to, vilket också betyder bra toalett. Typer av toaletter Huktoalett Den traditionella japanska toaletten washiki, är en så kallad huktoalett. Den kallas ibland för asiatisk toalett eftersom denna typ av toalett är vanlig runt om i Asien. En huktoalett skiljer sig från de toaletter som återfinns i väst i både konstruktion och användning. En huktoalett ser i grund och botten ut som en liten urinoar som roterats 90 grader och monterats i golvet. De flesta huktoaletter i Japan är gjorda i porslin, men på en del platser används toaletter i rostfritt stål, till exempel på tåg. Istället för att sitta på toaletten hukar användaren sig över toaletten med ansiktet mot det halvcirkulära skyddet. Till skillnad från en stor wc som används på vattenklosetter i västvärlden, samlas avskrädet i en huktoalett upp i ett grunt tråg. Alla andra fasta tillbehör som vattentank, avloppsrör och spolmekanism kan vara identiska med toaletter i väst. Vattnet från spolningen tar med sig avskrädet från tråget ner till en uppsamlingsreservoar som sedan tömmes och materialet förs vidare till avloppssystemet. Spolningen fungerar ofta på samma sätt som på toaletter i väst. Men en del har ett handtag som man drar i eller en fotpedal istället. Många japanska toaletter har två olika spolningar. En liten och en stor. Skillnaden är mängden vatten som används. Den lilla spolningen används för urinering och den stora för avföring. Reglaget är ofta inställt för liten spolning. För att tillhandahålla en kontinuerlig spolning. För att dölja de ljud som uppkommer när användaren går på toaletten. Två varianter är vanliga. En där toaletten är placerad i golvhöjd och den andra där toaletten är upphöjd på en omkring 30 cm hög plattform. Den senare är lättare att använda för män som står och urinerar, men båda kan användas för detta ändamål. Det är heller ingen skillnad på defekation eller hukande urinering. Användaren står över huktoaletten och dra ner, upp när det gäller kjolar, byxorna och underkläderna till knäna. Användaren hukar sig sedan över hålet så nära framkanten som möjligt, eftersom exkrement tenderar att falla ner på den bakre kanten av golvkärlet om användaren lutar sig all allt för långt bakåt. Av denna anledning har många allmänna huktoaletter skyltar som påminner användaren att ta ett steg närmre. Nybörjare och utlänningar håller ofta i röret vid toalettfronten, vilket därför har fått smeknamnet rör från de ljud som görs samtidigt som användaren håller i röret. Om rörsystemet är dolt eller inte tillräckligt starkt kan ett separat handtag installeras för att hjälpa användaren att hålla balansen såväl under själva användandet som när användaren ställer sig upp efteråt. En annan vanlig strategi, som utlänningar ibland använder sig av för att undvika en potentiell pinsam olycka vid defekation, är att klä av sig helt från midjan och neråt och hänga upp kläderna på en krok före positioneringen över toaletten. En fördel med huktoaletten är att den är mycket enkel att rengöra. Den är också billigare att konstruera den använder mindre vatten per spolning än västerländska toaletter. Och eftersom man inte har direkt hudkontakt med keramikskålen hävdas det ibland att den är mer hygienisk. Emellertid innebär kontakt med en toalettsits ingen direkt hälsorisk. Och huktoaletten kan medföra stänk på användarens ben och fötter. Det vattenlösa tråget minimerar risken för återstänk av vatten under defekation. Emellertid blir avskrädet direkt exponerat med luften innan den spolas bort, vilket ger en starkare odör än vad som är fallet för en västerländsk vattenklosett, där avskrädet direkt hamnar under vatten. Denna effekt är ofta ganska uppenbar i eller nära ett japanskt toalettrum. Därtill tillskrivs användningen av huktoaletten flera medicinska fördelar. Det har framkastats att huksittandet stärker bäckenmuskulaturen hos kvinnor och således minskar risken för inkontinens. Dessutom sägs det att denna typ av toalett stärker höfter och förbättrar koncentration och andning. En upprätt hukande position tillåter också att en mer solid avföring lämnar tarmen och på så sätt undviks förstoppning som är en riskfaktor vid tarmcancer. Andra studier har funnit att huksittande förhindrar uppkomsten av och botar hemorrojder. Att regelmässigt inta en hukande position kan också hjälpa till att bibehålla knänas rörlighet. I Japan existerar även huktoaletter med inbyggd bidé där ett munstycke används för rengöring av anus. En kombination av huk och västerländsk toalett existerar också, där toalettsitsen fälls ner över huktoaletten, som då kan användas i huvudsak på samma sätt som en västerländsk toalett. Denna hybrid verkar vara vanlig endast på landsbygden, till förmån för bofasta utlänningar. En adapter som fästs ovanpå en huktoalett för att konvertera till en toalett med SIT-funktion är mycket vanligare. Det finns också tillbyggnader tillgängliga som permanent konverterar en högtoalett till en washlet. För det omvända fallet existerar en konverteringsplattform som tillåter någon som föredrar högtoaletter att nå upp till nivån för en västerländsk toalettstol. Västerländska toaletter. Den vanliga vattenklosetten som används över hela världen kallas i Japan för västerländsk toalett. Västerländska toaletter, inklusive högteknologiska toaletter, är numera vanligare i japanska hem än de traditionella huktoaletterna. Trots det har många äldre hyreslägenheter anslag på toaletten eller i toalettutrymmet med anvisningar om det korrekta sättet att använda toaletten. Medan de flesta offentliga toaletterna på skolor, tempel och järnvägsstationer ofta är utrustade med enbart högtoaletter, så föredrar japaner att i sina egna hem sitta ner. Detta gäller speciellt för äldre eller funktionshindrade som kan uppleva en högsittande ställning som fysiskt krävande eller obekväm. Västerländska vattenklosetter i Japan har ofta vattenbesparande funktioner som möjlighet att välja mellan liten och stor spolning. På många toaletter finns även ett handfat ovanför spoltanken, där vattnet efter handtvättningen rinner ner i tanken för att användas vid nästa toalettspolning. Japanska BDR Den moderna japanska toaletten. På engelska ofta kallad Supertoilet. Och allmänt känd i Japan som Washlet. Eller som varmvattentvätt sits. Onsui Senjo-Bensa är en av de mest avancerade toaletterna i världen, med en imponerande samling funktioner. Modellen Washlet Zoe, producerad av Toto, är listad av Guinness Rekordbok som världens mest sofistikerade toalett, med sju funktioner. Men då den introducerades på marknaden 1997 är det sannolikt att den numera är underlägsen Totos senaste modell Neorest. Idén till Washlet kom utomlands ifrån och den första klosetten med integrerad BD producerades utanför Japan 1964. I Japan inleddes produktionen av tekniskt avancerade toalettstolar under 1980-talet med introduktionen av Washlet G-series. Från Toto. Och sedan dess har varumärket Washlet blivit synonymt med alla typer av japanska högteknologiska toaletter. Från 2002 har nästan hälften av de japanska hushållen en sådan toalettstol. En siffra som överstiger antalet hushåll med persondator. Trots att toalettstolen vid första anblicken Liknar en i västvärlden traditionell vattenklosett finns det ett antal extra tekniska funktioner integrerade antingen i toalettstolen eller i sitsen. Exempel på dessa funktioner är Automatisk uppfällning av toalettlocket Toalettsitsvärmare Massagefunktion Reglerbar vattenstråle Varmluftstork Trådlös kontrollpanel Automatisk spolning och luftkonditionering för rummet. Dessa funktioner finns tillgängliga via en kontrollpanel som antingen är fäst i ena sidan av toalettstolen eller på en vägg i närheten som då ofta använder sig av trådlös överföring till toalettstolen. 2016 beslöt den japanska toalettindustrin att harmonisera symbolerna på de ofta komplexa kontrollmekanismerna. Grundläggande funktioner Den mest grundläggande funktionen är den integrerade bidén, som består av ett munstycke av en pennas storlek, som framträder under toalettsitsen och sprutar ut vatten. Den har två grundinställningar. En för anus och en för vulvan. Den första kallas för bakre tvätt, allmän användning, eller familjerengöring. Och den andra brukar kallas för kvinnlig tvätt eller kvinnlig rengöring. Munstycket vidrar aldrig användarens kropp och rengör sig själv både före och efter varje användning. Användaren kan välja att tvätta anus eller vulva Genom att trycka på motsvarande knapp på kontrollpanelen. Vanligtvis nyttjas samma munstycke för båda användningssätten. Men munstyckets huvud befinner sig på olika avstånd och använder sig av olika öppningar i änden på munstycket. Så att vatten sprutar ut i olika vinklar för att träffa rätt punkt. På somliga modeller används två munstycken ämnade för varsitt område. Munstyckets kontrollmekanism är också kopplad till en tryckkänslig kontakt i toalettsitsen, så att den bara används när någon sitter på toaletten. De första modellerna saknade denna automatiska avstängningsfunktion, vilket medförde att många användare som tryckte på knapparna av ren nyfikenhet samtidigt som de iakttog toalettens funktioner. Omedelbart fick sig en varm vattenstråle i ansiktet. Inställningar De flesta högteknologiska toaletter tillhandahåller också möjlighet att justera trycket på vattenstrålen efter användarens tycke och smak. Som grundinställning mottar vulvan lägre tryck än anus. Vanligtvis kan också vattentemperaturen justeras. Undersökningar i Japan har visat att de flesta föredrar en vattentemperatur som är något högre än kroppstemperaturen och att 38 grader Celsius anses vara optimalt. Den exakta placeringen av munstycket kan också oftast manuellt justeras framåt eller bakåt. De mest avancerade toaletterna tillhandahåller även möjlighet att välja en pulserande och vibrerande vattenstråle. Tillverkarna hävdar att detta kan hjälpa till vid besvär av förstoppning eller hemorroider. Vissa modeller kan även blanda tvål i vattenstrålen för extra rengörande verkan. En washlet kan helt ersätta användningen av toalettpapper. Men många användare väljer att förbättra hygienen genom att kombinera med den mekaniska verkan från toalettpappret. Detta beror även på vilket område som rengörs och rengöring av vulvan kanske inte behöver toalettpapper. Somliga använder toalettpapper före tvättning och andra efter. En del använder endast bidén medan andra föredrar att inte använda bidén alls och använder endast toalettpapper. En annan vanlig funktion är varmluftstork, ofta reglerbar mellan 40 grader Celsius och 60 grader Celsius, med avsikt att torka könsorgan och anus efter tvätt från den integrerade bidén. Avancerade funktioner. Andra funktioner kan inkludera uppvärmda toalettsitsar, som kan regleras från 30 grader Celsius till 40 grader Celsius. Och ett automatiskt toalettlock med avståndskännare, som fälls ner eller upp beroende på var personen befinner sig i rummet. En del spelar till och med musik för att underlätta avslappningen av användarens ringmuskel. Vissa modeller från Inax spelar till exempel Opus 62, nummer 6, Frylingslid av Felix Mendelssohn. Andra funktioner är automatisk spolning, automatisk luftfräschare genom dofter och antibakteriell utbehandling. Vissa modeller som är speciellt utformade för äldre kan inkludera armstöd, och anordningar som hjälper användaren att ställa sig upp efter användningen. En mjuk nedfällningsfunktion medför att toalettlocket inte faller ner mot toalettsitsen med en smäll. Och hos vissa modeller fälls locket ner automatiskt en viss tid efter spolning. Den nyaste funktionen är deodorantsystemet, som snabbt eliminerar odörer. De nyaste modellerna lagrar information om hur många gånger toaletten har använts och har energisparfunktioner som gör att toalettsitsen endast värms upp under de tider då det är sannolikt att toaletten ska användas, baserat på historiskt användningsmönster. En del toaletter lyser också i mörkret, eller kan till och med ha luftkonditionering under toalettkanten för varma sommardagar. Ytterligare en nypåkommen innovation är intelligenta sensorer som detekterar om en person står framför toaletten och som då fäller upp toalettlocket om personen står med ansiktet vänt bort från toaletten. Eller både locket och sitsen om personen står vänd mot toaletten. Text som förklarar kontrollens funktioner tenderar att endast vara på japanska. Fastän många av knapparna ofta har förklarande ikoner är spolknappen ofta skriven endast på kanji. Vilket innebär att användare som inte har stor kunskap i det japanska skriftspråket kan vara oförmögna att spola toaletten utan att slumpmässigt trycka på knapparna. Därför kan dessa toaletter anses vara avancerade i den mån att de har många funktioner men förblir samtidigt oanvändbara för de flesta utlänningar. Framtida utveckling Nyligen har utvecklarna lagt till medicinska sensorer till toaletterna som kan mäta blodsockerhalt i urinen och som också mäter puls, blodtryck och halter av blodfetter hos användaren. Talande toaletter som hälsar användaren har också tillverkats. Andra mätningar undersöks för tillfället. Dessa mätdata skulle till exempel kunna sändas automatiskt till en läkare genom en inbyggd mobiltelefon med internetuppkoppling. Emellertid är dessa apparater fortfarande mycket ovanliga i Japan och deras framtida kommersiella framgångar är svåra att förutse. En röststyrd toalett som förstår verbala kommandon är under utveckling. Toto, Nais NICE och andra företag producerar även portabla batteridrivna resewashlets- som måste fyllas med varmt vatten före användning. Det är möjligt att använda vattenstrålen på en hög trycknivå för ett lavemang och en del användare tar vara på denna fördel som hjälp mot förstoppning. Det finns också de som påpekat att kvinnor kan bli sexuellt stimulerade genom användningen av vattenstrålen. Funktionen att värma toalettsitsen är mycket vanlig även på toaletter utan BD. Ofta används den som ett exempel på en onödig användning av teknik. Men, då de flesta japanska hem saknar central värmepanna, kan toalettrummet under vinterhalvåret Ibland vara endast några grader över fryspunkten. Och en förvärmd toalettsits verkar då inte som en helt dum idé. Urinoarer Japanska urinoarer är mycket lika de urinoarer som återfinns i övriga delar av världen. Och används främst på offentliga härtoaletter Eller härtoaletter med många användare. Män kan även finnas i privata hem, om hemmet har en större toalett. Japanska urinoarer är dock ofta lägre, eller placerade lägre, än urinoarer i västvärlden. Före och under meiji-perioden var det vanligt att både kvinnor och män använde urinoarer. Traditionellt bärs inte underkläder under en kimono. Och en kvinna lyfte helt enkelt upp sin kimono. Och med ett uppåtriktat drag mot vulvan kunde de rikta strålen mot urinoaren. Denna företeelse försvann under 1900-talet då allt fler började ta efter västvärldens klädideal. Idag bärs nästan alltid underkläder under en kimono. Den kvinnliga urinoaren återupplivades tillfälligt mellan 1951 och 1968. När Toto producerade urinoarer för kvinnor. Denna anordning var formad som en kon som placerades på golvet. Dessa urinoarer blev emellertid aldrig speciellt populära. Och endast ett fåtal finns kvar. Som till exempel under Tokyos Olympiastadion. Som byggdes för de olympiska sommarspelen 1964. Accessoarer specifika för Japan Toaletter i Japan har i grund och botten samma sorts vanliga accessoarer som återfinns i övriga delar av världen och inkluderar bland annat toalettpapper, en toalettborste och ett handfat. Det finns dock några accessoarer som är specifikt japanska eller som mycket sällan återfinns utanför Japan. Sound Princess Många japanska kvinnor känner sig besvärade av tanken att andra ska höra när de urinerar. För att maskera ljuden från sina kroppsfunktioner spolade många kvinnor kontinuerligt klosetten på offentliga toaletter under tiden de använde dem. Vilket ledde till ett stort slöseri med vatten. Eftersom informationskampanjer inte minskade denna ovana introducerades en apparat under 1980-talet som vid aktivering producerar ett spolande ljud utan att vattenklosetten faktiskt spolar något vatten. Ett vanligt förekommande varumärke är Otohime, som kan översättas till ljudprinsessa, och är uppkallad efter den japanska gudinnan Otohime. Den vackra dottern till havskungen Rujin. Anordningen återfinns på de flesta nybyggda offentliga damtoaletterna. Och i många av de gamla damtoaletterna har de monterats in i efterhand. En Otohime kan antingen vara en batteridriven anordning som är fäst på väggen i en toalett. Eller ingå som en integrerad funktion i en existerande årslet. Apparaten aktiveras genom ett tryck på en knapp eller genom att röra handen framför en rörelsesensor. Efter aktiveringen producerar anordningen ett högljutt ljud som efterliknar det av en spolande vattenklosett. Ljudet avstannar antingen efter en förinställd tid, eller så kan ljudet stoppas genom ett knapptryck. Beräkningar gör gällande att den sparar 20 liter vatten per toalettanvändning. Många kvinnor anser dock att en Otohime skapar ett alltför konstgjort ljud och föredrar att spola klosetten kontinuerligt istället för att använda Otohimens förinspelade ljud. Än så länge verkar det inte finnas någon efterfrågan av dessa anordningar på offentliga härtoaletter varför de nästan aldrig installeras där. Toalettsandaler Inom den japanska kulturen är det vanligt att dela in områden i rena och orena. Och kontakten mellan dessa områden hålls minimerad. Till exempel anses insidan i ett hem vara ett rent område. Men utsidan anses oren. För att hålla dessa områden åtskilda tar man av sig skorna innan man går in i ett hus så att skorna inte vidrör det rena området. Historiskt sett var toaletterna placerade utanför huset och skor användes när man gick till toaletten. Numera är de allra flesta toaletter placerade inomhus och hygienen är kraftigt förbättrad. Men toaletten anses fortfarande vara ett orent område. Även om det är större risk att andra platser i ett hem är bakteriellt kontaminerade. För att minska kontakten mellan det orena toalettgolvet och det rena golvet i resten av hemmet har många hushåll och även en del offentliga toaletter toalettsandaler. är suripa. Placerade direkt innanför toalettdörren. Dessa är ämnade att bäras av personen som befinner sig i toalettrummet. Man ska då lämna sina egna tofflor på utsidan av dörren så att de ej kommer i kontakt med toalettgolvet. Dessa blir även en indikering på när toaletten är upptagen. Toalettsandalerna kan vara enkla, som ett par gummisandaler. Dekorerade sandaler med animefigurer för barn, eller gjorda av päls för de som har pengar att spendera. Sandalerna är sällan anpassade till de västerländska fotstorlekarna, utan är i regel mycket små. Ett fel som utlänningar ofta gör är att glömma att ta av sig sandalerna efter toalettbesöket och på så sätt blanda de rena och de oredna områdena. Å andra sidan ignorerar många japaner själva sedan att bära toalettsandaler. Offentliga toaletter Offentliga toaletter är lätt tillgängliga över hela Japan och återfinns i varuhus, snabbköp, parker, bokhandlar, de flesta närbutiker och i de allra flesta järnvägsstationer. En del äldre offentliga toaletter saknar dörr vilket innebär att de män som använder urinoarerna är fullt synliga för människor som passerar förbi. Under 1990-talet inleddes en upprustning av de offentliga toaletterna för att göra dem renare och gästfriare än de varit tidigare. Det är emellertid inte ovanligt att se japanska män, berusade eller inte, som urinerar öppet utomhus. Många offentliga toaletter har idag både huk och västerländska toaletter, men lika många har det inte. Till exempel har flera järnvägsstationer i Tokyoområdet och icke-privata skolor över hela Japan endast traditionella huktoaletter. Dessutom har tåg, parker, tempel, traditionella japanska restauranger och äldre byggnader oftast endast huktoaletter. Toaletter i västerländsk stil är ofta märkta med kanji-tecken. De engelska orden ”western style”, en symbol för toalettypen eller en kombination av dessa tre. Handikapptoaletter är alltid i västerländsk stil. Toalettpapper står oftast, men inte alltid till buds. Så många japaner bär med sig små paket med papper för användning som toalettpapper. Sådana paket delas rutinmässigt ut till fotgängare i reklamsyfte. Myntautomater med toalettpapper finns ibland installerade utanför toaletterna som en sista utväg för de desperata eller oförberedda. Många offentliga toaletter saknar tvål att tvätta händerna eller handdukar att torka händerna med. Många bär sig en näsduk för detta ändamål och vissa bär även med sig tvål Somliga offentliga toaletter har kraftfulla blåstorkar, avsedda för handtork för att minska mängden pappersavfall. Handtorkar och vattenkranar har ofta rörelsedetektorer installerade som en extra energi och, och resursbar funktion. En del människor tvättar helt enkelt inte händerna, men detta anses lika mycket en fadäs i Japan som det är i andra kulturer. Längst ner i spektrumet i renlighet återfinns toaletter på järnvägsstationer och i allmänna parker. Kulturella aspekter Att vara ren är mycket viktigt för japaner. Några ord som betyder ren används också för att beskriva skönhet. Ordet kirei kan definieras som vacker, ren, ordningsam. Detta kan förklara både den fortsatta populariteten av huktoaletten, där användaren inte har direkt fysisk kontakt med toaletten, och den högteknologiska toaletten med inbyggd bidé. Emellanåt används till och med en västerländsk toalett som huktoalett av en känslig eller okunnig användare som hukar sig över den med fötterna på toalettsitsen. Många föredrar dock att ha skärten lyft över sitsen och fötterna placerade stadigt på golvet. Det finns också en stor marknad för deodoranter och luftfräschare, som tillför en behaglig doft. I traditionella japanska hus saknas rum med dörrar som går att låsa. Och De annars trångboda bostäderna i japanska städer gör att toaletten är ett av de få rum som ger någon form av avskildhet. En del toalettrum är därför utrustade med en bokhylla. Om utrymmet finns är även dessa toaletter avskilda från badrummet, för att skilja rena rum från de orena. Ett faktum som används som försäljningsargument vid uthyrning av bostäder. Såväl de traditionella högtoaletterna som de högteknologiska toaletterna skapar viss förvirring hos utländska besökare, som är ovana vid dessa anordningar. Det finns humoristiska redogörelser av utländska användare som slumpmässigt trycker på kontrollpanelens knappar, antingen av nyfikenhet eller i sökandet av spolfunktionen, och plötsligt får en vattenstråle riktad mot genitalierna eller anus. När de så i förskräckelse hoppar upp från toaletten lyckas de få sig själva och eller badrummet nedstängta av vattenstrålen. Många japanska toaletter har numera en kortfattad engelsk manual fäst vid kontrollpanelen eller har knappar översatta till engelska för att minska kulturkrocken. Miljöaspekter Det ekologiska fotavtrycket från en modern washlet skiljer sig från det från en vanlig vattenklosett. Moderna snålspolande toaletter använder en mindre mängd vatten än äldre och toaletter med självrengörande funktion minskar användningen av rengöringsmedel. En del modeller spolar en mindre mängd vatten om toalettsitsen är uppföljd, vilket tyder på manlig urinering. De minskar även användningen av toalettpapper. Å andra sidan bidrar de till ökad elkonsumtion. Beräkningar gör gällande att de i genomsnitt står för 5 av de japanska hushållens totala energianvändning. För landsbygdsområden har det utformats toaletter som förbrukar mycket lite eller inget vatten alls. Dessa anses också som nödtoaletter som kan användas efter naturkatastrofer som jordbävningar. Ekonomi En washlet i Japan kostar från omkring motsvarande 1500 kronor med ett pris för de allra flesta på omkring 3500 kronor för washlet-uppgraderingar för redan befintliga västerländska toaletter. De mest exklusiva toaletterna, inklusive den keramiska toalettstolen, kan kosta uppemot 35 000 kronor. Toto är världens största producent av toaletter, inklusive washlets. Washlets och andra toalettrelaterade produkter produceras också av Inax, Nais nice och Panasonic. Den totala världsmarknaden för högteknologiska toaletter uppgick till 800 miljoner US dollar 1997. Den största producenten är Toto, som innehar 65 av marknadsandelen. Och den näst största är Inax, med 25 Den största marknaden för Washlets återfinns fortfarande i Japan. Och Toto redogör att endast 5% av deras intäkter kommer från försäljning utanför Japan. Den största marknaden utanför Japan är Kina, där Toto säljer över en miljon årslets per år. I USA ligger försäljningen långt under den japanska, även om försäljningen ökat från 600 enheter per månad år 2001 till 1000 enheter per månad under 2003. I Europa säljer Toto endast 5000 washlets per år. Trots att de flesta européer förmodligen betraktar japanska washlets som någonting av ett kuriosum så är antalet installationer av dessa toaletter i Europa på uppgång. Detta beror främst på speciella behov som följer med olika typer av handikapp. Beroende på typen av handikapp kan rörelsehindrade personer har svårt att nå anusområdet för att torka sig. Följaktligen introduceras toaletter med en rengörande vattenstråle och lufttorkning. Följaktligen introduceras toaletter med en rengörande vattenstråle och lufttorkning, vilket medför att rörelsehindrade har möjlighet att tvätta sig själva utan assistans från andra. Det finns flera skäl till att försäljningen är lägre i länder utanför Japan. Den främsta anledningen är att det tar tid för konsumenter att vänja sig vid tanken på en warslet. Den främsta anledningen är att att det tar tid för konsumenter att vänja sig vid tanken på en vårslet. Även i Japan tog det tid innan försäljningen började ta fart efter lanseringen 1980. Efter en tillvänjningsperiod skedde en betydande ökning av försäljningen med början 1985. Vid omkring 1990 hade 10 av de japanska hushållen en vårslet. Och denna siffra fortsatte att stiga och låg 2002 på över 50 procent. Toto själva räknar med en liknande ökning i exportled inom de närmsta åren. En annan förklaring är avsaknaden av eluttag nära toaletten. Medan det i princip i alla japanska hushåll finns en stickkontakt bakom toaletten, saknas detta i många andra länder. I Australien, Nya Zeeland, Irland, Storbritannien och flera andra länder finns lagar som förbjuder installation av uttag med hög strömstyrka i våtutrymmen på grund av säkerhets och olycksrisker. Slutligen finns det i Europa konkurrens med den traditionella västerländska bidén. Å andra sidan är nordamerikaner inte vana vid bruket av bidéer överhuvudtaget. I Schweiz finns i själva verket redan en tillverkad av bidétoaletter med en historia som föregår den av Washlets i Japan. Varumärken som Geberit, matt och Geberella tillverkas av företaget Balena. Dessa toaletter säljs i första hand för sjukhus, privata hem och en del högklassiga restauranger. Och kan inkludera liknande funktioner som de japanska produkterna. Du har lyssnat på Lexikon, som lästes in av mig, Mattias Hallberg. Följ oss gärna på Twitter @lexiconpod Eller på Facebook.com Lexikonpodd. På återhörande nästa vecka.